Hej, ursäkta, kan du hjälpa mig med laddstationen? Hej, självklart, jag hjälper gärna till. Tack, jag är ny med elbilar och aldrig laddat förut. Ingen fara. Har du ett laddkort eller app? Jag har en app på telefonen. Är det bra? Perfekt. Öppna appen och logga in först. Okej, nu är jag inloggad. Vad gör jag sen? Kolla laddstationens nummer, det står på sidan. Jag ser numret 12B. Ska jag välja det i appen? Ja, välj 12B och tryck på börja ladda. Nu står det att jag ska koppla kabeln. Precis, ta kabeln från stationen och sätt i bilen. Så, nu sitter kabeln ordentligt. Bra, starta laddningen i appen när kabeln är inkopplad. Nu laddar bilen, tror jag. Lampan lyser grönt. Då funkar det. Grönt ljus betyder att det laddas. Hur lång tid tar det att ladda bilen? Det beror på bil och laddstation. Kanske 1 timme här. Kan jag lämna bilen under tiden? Ja, men titta ibland ifall laddningen är klar. Måste jag betala i appen också? Ja, betalningen sker automatiskt genom appen. Smidigt! Kan man använda laddkort istället? Ja, vissa använder laddkort, men appen är vanligast nu. Tack för hjälpen. Det känns lättare nu. Ingen orsak, det är enkelt när man har gjort det några gånger. Är detta en snabb eller långsam laddstation? Det här är en semisnabb laddstation, bra för shoppingturer. Aha, har du själv en elbil förresten? Ja, jag köpte en Volvo C40 förra året. Hur trivs du med den? Jag är jättenöjd, tyst och billig att köra. Vad bra, jag hoppas också att jag blir nöjd. Det blir du säkert. Lycka till med laddningen. Tack så mycket för all hjälp och tipsen. Hej, väntar du också på mötet med rådgivaren? Ja, precis. Jag heter Erik. Trevligt att träffas. Jag heter Anna. Trevligt Erik. Är du ofta här? Nej, det är mitt första besök på försäkringskontoret. Samma här. Jag ska prata om min bilförsäkring idag. Jag också. Min bil blev skadad i Malmö förra veckan. Åh nej, gick det bra med dig? Var det en stor skada? Det gick bra, tack. Bara lite repor på dörren. Skönt. Jag har aldrig använt min försäkring än. Jag var lite orolig för papper och regler först. Ja, jag tycker också det verkar lite krångligt ibland. Vet du hur lång tid det tar att få svar från försäkringen? Rådgivaren sa att det brukar gå rätt snabbt. Kanske bara några dagar om allt är klart. Jag hoppas det. Jag vill gärna känna mig trygg. Vilken försäkring har du? Jag har IF nu. Jag har Länsförsäkringar. De har bra service. Vad bra. Har du hemförsäkring också? Ja, det är viktigt om något händer hemma. Jag bor i Göteborg. Där har vi haft många stölder. Oj då, i Uppsala känns det ganska lugnt. Jag vill fråga om olycksfallsförsäkring idag. Det låter smart. Jag tänker också på det nu. Har du haft problem med något försäkringsbolag? Nej, men min vän fick vänta länge på sin ersättning. Så tråkigt. Hoppas vi får bättre service idag. Ja, personalen här verkar snäll i alla fall. Håller med. Lokalen är också fin och välkomnande. Stämmer. Känns nästan som hemma med alla färger. Har du fått hjälp med något tidigare här? Nej, men jag hoppas första besöket går bra. Det gör det nog. Efteråt kanske vi kan ta en kaffe. Det låter trevligt. Vi kan prata mer om försäkringar då. Hej, vilket fint väder i hallen idag.
Hej, ja, det är verkligen ljust här inne. Jag heter Anna. Vad heter du? Jag heter Erik. Trevligt att träffas, Anna. Detsamma. Är du ny här vid universitetet? Nej, jag har pluggat här i 2 år nu. Åh, vad kul. Har du gjort praktik utomlands? Ja, jag var i Köpenhamn förra sommaren. Oj, Danmark. Vad gjorde du där? Jag jobbade på en liten reklambyrå. Var det spännande att jobba i ett annat land? Ja, jag lärde mig mycket nya saker där. Fick du många nya vänner? Ja, jag fick vänner från flera olika länder. Det låter fantastiskt. Jag saknar mina kollegor i Spanien. Jag gjorde praktik i Barcelona i vintras. Vad jobbade du med där? Jag jobbade med grafisk design på ett kontor. Var det svårt med språket i början? Ja, men folk var väldigt hjälpsamma och snälla. Jag känner igen det. Danskar pratar också snabbt. Jag tycker det är nyttigt att bo utomlands en tid. Ja, man blir mer självständig och lär sig mycket. Vad saknade du mest hemifrån under praktiken? Jag saknade svenskt kaffe och min cykel. Jag saknade knäckebröd och svenska tidningar. Hade du svårt att hitta svensk mat i Barcelona? Ja, ibland. Men jag hittade ett IKEA där. Smart, där kan man hitta lite hemkänsla. Absolut. Skulle du vilja göra praktik utomlands igen? Ja, gärna. Kanske någonstans i Norge nästa gång. Spännande. Jag vill prova England någon dag. Det låter som en bra plan, Anna. Tack Erik. Ha en fortsatt fin dag här i hallen. Hej, tittar du också på anteckningsböcker? Ja, jag älskar anteckningsböcker. Skriver du mycket? Ja, jag skriver dagbok varje kväll. Du då? Jag skriver mest brev till min vän i Göteborg. Åh, vad roligt. Skriver du med penna eller dator? Jag föredrar att skriva med penna. Det känns bäst. Jag håller med. Bläckpennor är min favorit. Den här butiken har så många fina pennor. Ja, och doften av papper är så mysig här. Vilken anteckningsbok gillar du mest? Jag tycker den blåa är snyggast. Vad tycker du? Jag gillar den gröna med blommor. Så söt. Skriver du dikter ibland också? Nej, men jag skriver ofta små listor och tankar. Ibland ritar jag också i kanten av sidorna. Vad kul, jag ritar mest små gubbar ibland. Har du något favoritmärke på pennor? Jag gillar Pilot bäst. Deras bläck är väldigt mjukt. Jag brukar köpa Staedtler, de håller länge. Skriver du varje dag eller bara ibland? Jag skriver några gånger i veckan, mest på helgen. Jag försöker skriva dagligen. Det hjälper mig att slappna av. Läser du vad du skrivit efteråt? Ja, ibland. Det är kul att se hur man tänkte förr. Det låter klokt. Jag glömmer ofta vad jag har skrivit. Jag brukar sätta datum på varje sida. Smart. Då kan man följa sitt liv bättre. Brukar du köpa nya skrivböcker ofta? Ja, jag kan inte motstå fina omslag. Samma här. Det är svårt att välja bara en bok. Kanske behöver vi båda fler hyllor hemma. Haha, ja, det tror jag också. Hej, vad lagar du idag, Erik? Hej Anna, jag tänkte laga snabb pasta. Och du? Jag ska göra en enkel sallad med kyckling. Bra idé. Det går fort. Har du alla ingredienser? Ja, jag hittade det mesta i kylen. Hur gör du pasta snabbare? Jag kokar vatten i vattenkokaren först. Det spar tid. Smart.
Jag brukar skära allt innan jag börjar laga. Det är effektivt. Jag använder också färdig tomatsås ibland. Jag med. Och jag steker kycklingen medan grönsakerna ligger på skärbrädan. Mindre disk också. Använder du ofta mikron? Ibland för att värma ris snabbt. Gör du det? Ja, när jag är riktigt hungrig. Har du något favoritrecept? Jag gillar pyttipanna, det går fort och man kan använda rester. Just det, jag brukade äta pyttipanna hemma i Göteborg. Vilket kök tycker du är enklast att laga mat i? Här i studentköket är det trångt ibland. Man måste vara snabb. Ja, ibland får man vänta på kastrullerna. Visst, jag brukar förbereda allt kvällen innan. Det är bra planering. Jag skriver en liten inköpslista. Det gör jag också, då slipper man leta efter saker. Har du provat laga mat från andra länder? Lite. Jag gillar thailändsk wok, det går fort. Låter gott. Jag vill testa fransk omelett nästa gång. Det går snabbt. Vispa ägg och stek, klart på 5 minuter. Vi kan laga något tillsammans någon gång. Ja, gärna. Det är lättare när man hjälps åt i köket. Man kan prata och laga mat samtidigt. Precis. Och dela på disken sen. Har du några tips för att hålla köket rent? Jag torkar av bänken direkt efter, det är enkelt. Jag gör också det. Det känns bättre så. Nu bubblar mitt pastavatten. Lycka till med salladen. Tack Erik. Lycka till med pastan också. Hej! Pendlar du ofta med spårvagnen? Hej. Ja, varje morgon till jobbet. Och du? Ja, jag åker också spårvagn varje vardag. Vilken linje brukar du ta? Jag tar linje 3. Jag åker med linje 5 från Vasaplatsen. Då stiger du på ganska nära centrum. Precis! Det är bara 10 minuters promenad hemifrån. Vad skönt. Jag bor längre bort, vid Majorna. Oj, då tar det nog längre för dig varje morgon. Ja, min resa tar ungefär 40 minuter. Blir det ofta trångt på spårvagnen? Ja, det är nästan alltid fullt vid 8. Jag brukar åka lite tidigare, då finns lediga platser. Det låter smart, men jag gillar att läsa bok ändå. Vad läser du för något just nu? En deckare av Camilla Läckberg. Den är spännande. Jag brukar lyssna på musik när jag pendlar. Vilken typ av musik tycker du om? Jag gillar svensk pop, som Veronica Maggio. Bra val. Jag har hört henne på radio. Ibland ser jag samma personer varje dag här. Ja, det blir som små hemliga vänner på spårvagnen. Har du varit med om några förseningar i år? Ja, särskilt när det snöade i mars. Då blev allt sent. Jag minns det. Jag stod och frös länge på hållplatsen. Det är tur att det finns värmestugor på vissa hållplatser. Ja, annars är vintern för kall i Göteborg. Brukar du prata med folk när du åker? Inte ofta, men ibland blir det små samtal som nu. Det är faktiskt trevligt. Tiden går lite fortare. Jag håller med. Tack för pratstunden. Tack själv. Hoppas du får en bra dag på jobbet. Detsamma till dig. Vi kanske ses igen på spårvagnen. Ja, vi ses. Ha det så bra. Hej, är du också intresserad av podcasts här på biblioteket? Hej. Ja, jag lyssnar ofta när jag pluggar här. Vad roligt. Vad gillar du för typ av poddar? Jag tycker om utbildande poddar om historia. Du då? Jag föredrar språkpodcaster, speciellt svenska och engelska.
Bra val. Jag gillar också att förbättra mitt engelska. Brukar du lyssna på poddar hemma eller bara här? Oftast här i mediahörnan, det är så tyst och mysigt. Ja, jag gillar också lugnet här bland böckerna. Har du någon favoritpodd om historia? Jag gillar Historiepodden. Den är både rolig och lärorik. Åh, den känner jag till. De pratar tydligt, eller hur? Ja, och deras avsnitt är inte för långa. Perfekt för mig. Jag tycker om svenska språket med universitetslärare. Jag har hört om den men inte lyssnat än. Är den lätt? Ja, det är lätt att förstå. De förklarar med enkla ord. Det låter bra. Jag ska prova den nästa gång jag är här. Finns det andra poddar du kan rekommendera? Jag tycker om Vetenskapspodden från Sveriges Radio. Handlar den om olika vetenskaper? Ja, allt från teknik till miljö och hälsa. Kul! Jag gillar också poddar om miljö och natur. Brukar du anteckna när du lyssnar eller bara lyssna? Ibland skriver jag ner nya ord i min anteckningsbok. Smart! Jag gör så när jag lär mig nya språk. Vill du dela några bra poddar du tycker om? Såklart! Språktidningen och P3 Dokumentär är toppen. Tack! Jag har hört mycket gott om P3 Dokumentär. Ja, deras avsnitt är spännande och verklighetsnära. Jag borde ta med hörlurar nästa gång hit. Ja, det är bekvämare och då stör man ingen annan. Precis. Tack för tipsen, Anna. Ses vi här igen? Absolut, Erik. Vi kan byta fler poddtips nästa gång. Hej Erik, visst var det länge sedan vi tävlade här? Ja, Anna, det känns som evigheter sedan. Jag minns när jag målade min första tavla i aulan. Ditt målning var så färgglad. Publiken älskade den. Tack! Jag såg alltid fram emot de där konsttävlingarna. Jag var alltid lite nervös innan jag började rita. Jag också, men scenen här kändes trygg på något sätt. Minns du jurygruppen med gamla fröken Nilsson? Ja, Nilsson var mycket sträng men rättvis. Hon gav mig många tips om teckning och form. Jag fick beröm för mina färgval, fast jag tvivlade ofta. I fjol vann du väl 3:e pris för din akvarell? Stämmer, det var landskapet över Göteborg. Den tavlan hänger fortfarande i entrén, eller hur? Ja, ibland stannar folk och tittar på den. Har du fortfarande kvar din gamla skissbok? Ja, visst, den ligger hemma i min bokhylla. Ibland bläddrar jag igenom den och minns tiden här. Jag med. Mina skulpturer finns kvar i min mammas trädgård. Du gjorde så fina lerfigurer, speciellt hästen. Tack, den var kul att skapa, även om det var svårt. Planerar du att delta i årets tävling då? Jag funderar på det, men jag är osäker. Jag anmälde mig till fotokategorin i år. Vad roligt! Vad ska du fotografera? Jag vill fånga stadens kvällsljus och folk på torget. Det låter spännande. Många älskar kvällsbilder. Tack. Vill du hjälpa mig att välja bilder sen? Gärna. Vi kan kolla tillsammans i kaféet här. Perfekt, Anna. Gamla minnen och nya idéer. Jag ser fram emot nästa konsttävling tillsammans. Jag också. Vi har alltid inspirerat varandra. Hej, är det första gången du handlar på saluhallen? Hej. Nej, jag brukar komma hit varje lördag. Åh, vad trevligt. Jag heter Anna förresten. Trevligt att träffas, Anna. Jag heter Erik. Köper du alltid lokala produkter här?
Ja, jag försöker köpa så mycket lokalt som möjligt. Jag också. Frukten här smakar mycket bättre än i butik. Verkligen. Och osten från gården är min favorit. Jag har inte testat osten än. Vilken sort rekommenderar du? Prova getosten hos Stall 2. Den är fantastisk. Tack för tipset. Jag gillar att stötta små producenter. Det känns bra att veta var maten kommer ifrån. Köper du köttet här också? Inte alltid, men ofta. Jag äter mest kyckling från trakten. Jag är vegetarian, men jag köper ofta ägg här. Äggen från lokala gårdar är verkligen goda. Ja, gula och fina äggulor. Brukar du handla grönsaker här med? Ja, jag älskar morötterna och rödbetorna från Torparegården. Jag gillar äpplena från Skåne. De är alltid fräscha. Jag har sett dem. Brukar du köpa bröd här också? Ja, ibland. Surdegsbrödet är min favorit. Doften från bageriet här är underbar. Jag håller med. Färskt bröd är svårt att motstå. Handlar du mest på marknaden eller i stora butiker? Oftast här. Ibland småsaker i livsmedelsbutiken. Jag försöker undvika stormarknader så mycket jag kan. Lokalt känns mer hållbart, tycker jag. Och det är kul att prata direkt med de som odlar maten. Ja, man lär sig mycket om deras arbete. Vilket är ditt bästa tips till någon som är ny här? Smaka på olika saker. Fråga säljaren om rekommendationer. Bra idé. Tack för samtalet, Erik. Tack själv, Anna. Ha en trevlig dag på saluhallen. Hej! Är du här för mässan om utbildning också? Ja, jag är här för att hitta kurser för mitt jobb. Vad intressant. Vad jobbar du med? Jag arbetar som ekonom på ett litet företag. Jag vill lära mig mer om digitala verktyg. Det låter nyttigt. Jag arbetar som sjuksköterska. Jag letar efter nya kurser inom vård och hälsa. Har du hittat något spännande här? Ja, det finns en kurs om stresshantering. Jag tror den kan hjälpa både mig och mina kollegor. Bra idé. Jag såg en kurs om Excel på SFI-montern. Excel är verkligen användbart nästan överallt. Precis. Jag känner att jag behöver fräscha upp mina kunskaper. Känner du någon som också vill studera vidare? Ja, flera kollegor funderar på att plugga kvällskurser. Det är bra att ni kan motivera varandra. Verkligen. Det är lättare tillsammans. Jag är lite nervös inför att börja en ny kurs. Det var länge sedan jag pluggade. Jag förstår dig. Det känns stort i början. Men man vänjer sig snabbt vid att lära nytt. Hur hittar du tid för att studera? Jag planerar på kvällarna, ibland helger också. Bra tips. Jag ska försöka göra samma sak. Vilken stad bor du i? Jag bor i Uppsala, ganska nära universitetet. Där finns många bra utbildningar. Ja, jag har hört mycket gott om dem. Jag bor i Västerås. Nu finns det fler distanskurser. Distanskurser passar bra om man jobbar heltid. Jag håller med. Flexibilitet är viktigt. Vad hoppas du lära dig nästa år? Jag vill bli bättre på projektledning. Lycka till! Vi kanske ses på en kurs i framtiden.